Hej och välkomna till vår kanal Husbilsambos. I den här filmen så kommer ni att följa med på min egen första resa. Alldeles ensam. Bara jag och husbilen och utan kulting. Och då blir ju resan på ett helt annat sätt. Innan jag köpte husbil tillsammans med kulting så hade jag en längtan om att leva ett enklare liv. Kanske på heltid i en husbil. Hur skulle det vara? Skulle det fungera för mig? Jag hade också en längtan om att resa söderut mot varmare breddgrader till kontinenten, kanske spansktalande land. Det var mycket jag längtade efter. Varmare vatten, annan mat, enklare mat. Följ med mig! I slutet på augusti 2021 så skulle jag göra min första egna resa. Och som jag hade längtat efter. Jag hade planerat in och var borta för kanske en vecka. Och den blev 5 nätter lång. Jag ställde mig på 5 olika platser. Jag har minimalt med packning med mig. 2 böcker tar jag med som jag vill läsa om igen. Och har all tid i världen för det. Bikini och baddräkt, det är en självklarhet. Och alltid när vi reser med husbilen så har jag ju någon stickning med mig, något verktyg att jobba med. Och här på min egna resa då hade jag en stickning som är till mitt första barnbarn som var väldigt litet då och en stickning som var till mig själv. Jag började resan på ställplatsen vid Ångkvarnen i Kalmar, blickar ut mot havet och tänker på hur det kan bli att åka själv, att resa själv, utan kulting. Det känns lite svajigt, men mest förväntansfullt att bara vara själv, jag och husbilen. Och på vägen så hälsar jag på min dotter och hennes lilla familj. Och det är så mysigt. Jag strosar runt i Karlskrona, i centrum och längs vattnet. Och det är så vackert. Och det är sent på sommaren. Och man tänker att tänk om det alltid fick vara så här. Så fint. Årstiderna har ju sina fördelar. Men just sensommaren det är lite vemod att det kommer att försvinna. När det är så fint och vackert och härligt att vara ute. Så det är perfekt tid att åka iväg, känner jag. I Karlshamn besöker jag Vegga fisk och delikatess. Vi har varit där flera gånger. Det är alltid jättebra service, god mat, jättefräscht. Fin vy ut också från uteplatsen.
Och Karlshamn är ju speciellt också för att Alice Tegnér kommer härifrån. Hon föddes 1864. Det är ju så länge sedan. Hon är ju 100 år äldre än vad jag är. Hon har tonsatt alla de här kända barnvisorna som man kan sedan man var liten. Mors lilla Olle och Bäbe vita lamm. Och hon är ju speciell för att hon alltid tog barnets perspektiv. Precis som Astrid Lindgren. Jag vill köra på vägar som jag känner mig säker på. Och där jag har varit förut och det som jag vill uppleva igen. Men på ett annat sätt. Jag kommer till ställplatsen vid Ekerödsrasten. Här kan jag stå. Det är nära till vägen ner mot Malmö. Men ändå lite undanskymt nu när vägen är ombyggd. Det är jag och några andra husbilar som står här. Och det är lugnt hela natten. Jag kör vidare. Kommer ner till Malmö. Passerar Lund. Det är mycket trafik men det går bra. Stannar i Malmö centrum. Hittar en plats för husbilen att stå på. Malmö är ju en stad som inte är så trafikerad som Stockholm och Göteborg. Det går ju inte att jämföra. Jag har studerat i Malmö i 4 år och har ju varit här mycket. Och känner mig säker när jag kör in i staden. Jag vet vart jag ska, jag vet ungefär var man kan ställa bilen. Men jag har ju inte kört med husbil i staden innan. Och det känns både lite läskigt och kul. Vandrar runt på Malmö gator och nu är jag hungrig. Var ska jag äta någonstans? Texas Longhorn, där har jag ju varit flera gånger. Här vill jag vara. De gångerna jag har ätit där så tycker jag alltid att det varit toppen och bra service. Så det får det bli. Det finns ju 2 ställen i Malmö och jag väljer det ena. Vid den här tiden i Malmö och Ystad så funderade jag mycket på framkomlighet. Och jag tog ju bilder där jag hittade ställen där man verkligen har tänkt till för att på lång sikt att alla människor ska kunna ta sig fram. Och det handlar ju också om framkomlighet med husbilar och bilar och ja. Hur får vi människors vardag att fungera liksom? Utan att andra känner sig överkörda eller trängda. När jag vandrar runt i Malmö och Ystad så stannar jag och läser på om sevärdheterna när jag är på platsen. Det är spännande att fundera bakåt i tiden och tänka på hur det har varit. Malmö stad, ungefär 340 000 människor bor i Malmö, så det är ju en stor stad. Ett av konstverken heter Non-Violence. Det är en revolver med en knuten pipa.
år 1992 och det är Carl Fredrik Reuterswärd som har skapat konstverket. Och det handlar ju om det våldet som tilltog. Ja, John Lennons död fick ju liksom honom att skapa det här konstverket. Ett annat fint konstverk finns nere vid Universitetskajen på Posthusplatsen som heter Utblick Insikt, som är en skulptur och en fontän i svart diabas. Det är en konstnär som heter Paul Svensson som har gjort det. I det här stora, något elliptiska hålet i Utblick så kan man se Skeppsbrons fyr och ana havet som finns utanför. Här stannar jag en stund. Förutom parker så har ju Malmö kanaler som egentligen har varit en del av stadens försvar ju tidigare. Men som nu ger bara ett härligt lugn tycker jag till en stad. Jag följer kanalen längs Drottninggatan upp mot Sjömansgatan och ut vid Universitetsbron. Ska jag stanna i Malmö över natten? Behöver hitta en plats att stå på? Nej, jag kör vidare. Mot Ystad. Det jag minns från vägen mellan Malmö och Ystad är ju att när jag tidigare har kört där så har det varit en smal och slingrig väg. Jag kanske minns fel. Det här går ju jättefint och jättesnabbt. Helt plötsligt är jag i Ystad. Jag har tagit sikte på en ställplats som jag hoppas jag kan stå på. Det fanns ett par stycken. Och den var relativt ny. Och när jag kommer står det bara en husbil där. Men senare fylls det på. Plötsligt börjar marken skaka. Det mullrar. Det är en båt som kommer in. Här finns ju en längtan. Att kunna ta husbilen och ta båten någon annanstans. Kan det bli möjligt? Inte idag. Det får bli en annan gång. Och kanske med Kulti. Vi får se. Strosa runt i Ystad. Vilken vacker stad. Precis så som jag minns den. Nästan ännu vackrare. Små gator, kullersten, stockrosor längs husen. Här vill jag bo. Här hittar jag ett lugn på ställplatsen. Det är ju tryggt och bra att stå här och hitta en annan ställplats lite längre ner mot vattnet. Där jag också hade kunnat stå men som verkar populärt och fullt. Läser. Så härligt att sitta här. Läsa. Blicka ut mot havet och längta efter lugnet liksom. Det är så fint och härligt. I Ystad så slås man ju utav hur många korsvirkeshus det finns. Cirka 300. Och de är ju, man kan tänka sig att de är ungefär från 1700-talet tror jag. Vänder hemåt. Känner mig jättenöjd. Här kommer den slingriga vägen. Brösarps backar. Här gungar det. Man vet liksom inte riktigt vad som väntar bakom varje kurva. Här går det inte att köra om. Jag blir inte omkörd utan man tuffar på i den takten som det går att köra. Stannar så
hos min dotter och hennes lilla familj igen. Så fint att ses igen. Och jag har varit på upptäcktsfärd. Alldeles själv och det har gått jättebra. Hemma igen. Tillbaka på den platsen där jag började. Blickar ut. Så härligt. Så lagom resa. Så här vill jag ha det. Ja, tänk att min ensamresa blev av. Och så bra den blev. Och så lagom lång. Något bad blev det inte på den här resan. Och inte blev det något spansktalande heller. Men det blev ju så mycket annat. Och så många erfarenheter utav att resa själv. Hur har ni det? Har ni rest ensamma? Vad tänker ni om att bo i husbil? Vad har ni för erfarenhet utav det? Kommentera gärna, gilla gärna, prenumerera gärna. Och så hörs vi i nästa film. Följ med oss!